Non ce la sto andando a capire Roccana. Find your peace, it's getting late. Oh, there's no time to contemplate. Ja, det är jobbigt. Men som tur är så har vi fått pennor som vi inte bara skriver låter med nu, utan vi kan även skriva autograf med pennan. Ja. As long as you do as I'm told, then go with the fucking flow. Your life is a freaking dream. Man skriver på bröst och grejer från mig. Otroligt bra låt, den kan skriva här. Och framförallt jävligt fort. Fruktansvärt fort. I'm in the middle of nowhere, middle of the stream. Kill them all, all your dreams. In the middle of nothing. Alltså, det är så här pennor ska vara. Är det slut här? Allt är det slut.